Hej och välkomna till Wiklöf Holding Arena. Idag är jag med Mäcke Granskog. Grönvitt möter sponsras av Ålandsbanken, Minimax och Holmbergs. Okej, Mäcke. Jag har lite funderingar på hur såg det ut när man var som ung IFK-kille ålänning på 70-talet som junior? Alltså egentligen från... Var tränar man? Oftast tränar vi liksom på grusplaner då. Alltså på den tiden när jag började sparka boll så fanns det små grusplaner liksom i flera stadsdelar då. Och då hade vi även de här kvarterserierna som vi kallar det liksom. Så vi fanns i Övernässkolan, borta vid Lindan då liksom i Sverige. Så ja. Vi spelade liksom, det var där vi tränade ofta och spelade. Och sen hade vi ju grusplan här på, vad ska jag säga, idrottsparken då som det hette då. Det var ganska enkelt då. Jag tror det är ungefär samma omklädningsrum, de är gamla som vi har nu då. Så då, de använder vi då. Och så vidare. Och sen på vintrarna tränar vi i idrottsgården då. Det funkar också. Höll du på med någon annan idrott också eller var det enbart fotboll när du var yngre grabb? Egentligen är jag ju uppvuxen då i en idrottsfamilj då kan man säga. Som vi är sex syskon då. Och alla håller på med sport liksom i någon form då. Lite olika sporter då. Men det är som jag kanske gör att jag spelar lite hockey också i kvarterserier och liknande när jag var yngre då. Och sen friidrott en del då. Så jag menar det håller jag säkert på upp till 13-14 års ålder kanske. Sen när jag började träna A-laget då så då blev det lite. När och har du haft och i vilken ålder har det kommit in ska vi säga drömmar och funderingar på proffsfotboll och att åka utomlands hos dig och landslag och så här. Har de hela tiden funnits eller har det vuxit fram eller? Jag skulle säga att det snarast har vuxit fram. Jag menar det hänger väl lite som hur man är som person också liksom och vilken attityd man jobbar med. Men jag menar det ena ger lite det andra då. I och med att jag liksom kom med i A-laget ganska tidigt och så kanske man också har en sån attityd att man vill göra det så bra som möjligt. Det innebär ju också att man måste för sig liksom och sen och passa på liksom, när man får chansen så ska man försöka göra någonting också liksom. Ja. Fanns det någon direkt stund när du kan säga att nej men det här kommer kanske att ta mig ända fram till landslaget och så här. Finns det någon speciell tid eller punkt som du kan komma ihåg att det börjar gå upp för dig att du kan faktiskt ta dig ända hela vägen till landslaget och Brasilien? Kanske inte så där starkt eller? Jag menar då på den tiden så spelade vi de här Porsche Cup och den här gamla varianten och liksom. Ja. Så egentligen via det då så tror jag att jag blev uttagen i det här. De hade någon form av All-Star-lag och sådär. Ja. När vi var där. Och sen då så gav det ena det andra då. Vad skulle du säga är nycklar till om vi pratar om ungdomar som idag då vill bli proffs och vill komma till IFK Sala-lag och att kunna ta steget vidare? Det krävs liksom hårt jobb liksom och man får göra mycket själv liksom. Det räcker inte bara med de här lagträningarna och sånt utan man måste ha en stark attityd liksom och lägga ner mycket tid och jobba för det liksom. Man får ingenting gratis. Det är så. Det var inte så förr i tiden heller man fick någonting gratis eller sånt. Nej, så var det liksom och så har det alltid varit liksom. Och när man ser att man börjar liksom, jag menar i min värld är det ganska enkelt att komma in i ungdomslandslaget i första. Sen blir det en sån här pyramid. Varje år som tillkommer sen så blir vi fler och fler som konkurrerar om de platser som finns kvar. Liksom. Ja. Så att konkurrensen blir tuffare ju högre upp i pyramiden man kommer. Men det krävs hårt jobb. Liksom. Och mycket egen tid. Mycket egen tid, ja. Tack Micke Granskog. Det var jättetrevligt och intressant att dyka in i proffslivet på 80-talet där och landslag och sen höra lite hur det var för dig som junior. Tusen tack ja. Så då. Ja, tack själv. Tack.